Ja, den är fin, den hörna mot första stolpen från Miyama Sjögran. Ja, det är svår för Schelin, man måste få upp bollen. Mitten, där ja. Annika Svensson, Sara Larsson, ta med den där bollen nu. Ta några extra steg här. Och Lisa Dahlqvist, mycket kraft har hon kvar. Mycket kraft har Sverige kvar med 3 minuter. Rolin har gått upp nu. Stannar hon kvar där. Ando mot Svensson. Dahlqvist, Rolin, Jakobsson, försöker nå Charlotte Rolin. Svensk inkast, bråttom nu, Lotta Schelin. Tunebro. Göransson. Bra kämpat av Göransson, Sjögran. Där är Dahlqvist. Ta 2 kliv fram Dahlqvist och så skjuter i mål. Ja, ah, det är synd. Bestämde sig för länge sedan att den här drar jag till på Lisa Dahlqvist. Och med den fina VM-formen hon har haft så gör hon inte fel på något sätt. Och då kommer in en spelare som har gjort mål mot Sverige tidigare också i Algarve Cup här för några månader sedan. Kamionobe, ut med Miyama. Och då har han räknat in den här segern. Redan nu, Sasaki. För Miyama kan behöva sin eventuell förlängning. Men ser det inte ut att bli en sån tyvärr med svenska ögon. Var det bollen där? Kinga som tar lite extra tid på sig. Med 1 minut kvar av ordinarie tid. Vad kan domarna lagt till? 2, hoppas på 3. Nagasato. Svenskt inkast, bråttom, såg jag Tunebro. Ja, schysst att vi får den bollen från japanskt håll. Vi kastar bort den för snabbt här. Nagasato. Oj, härlig yta ute på vänsterkanten. Hos Kamionove. Sameshima. Ja, hon har gjort det där flera gånger i matchen. Vänder bort Jakobsson den här gången. Oj, Larsson. Oj, Lindahl. När de ställer till det igen. Drive-minuten. 3 minuter kvar. Finns ju ett litet topp, men det är så litet så. Målmässigt 4 avgörande minuter i den andra halvleken, 60-64. 2 snabba mål från Japan. Krossar Sveriges finalmöjligheter och chanser och drömmar. Bollinnehavet 59-41 här. Men Sverige går ändå mot en tredjeprismatch när vi förstås alla hoppas på en final här under flera dagars tid. Så har vi fortfarande chansen på medalj på lördag mot Frankrike och det blir inte lätt. Men chansen på medalj finns fortfarande. Men nu går tiden här och bollen fastnar ju där nere helt på fel ställe.